du jobbar som kommunikatör. Står du på mässor och sånt då, eller? Ja, här har vi ju klipp och klistra-avdelningen som jag brukar kalla dem. Ja, du som är kommunikatör, du skriver väl protokoll? Ja, du skriver för intranätet, eller? Ja, nu vet jag ju inte riktigt vad ni gör på kommunikation egentligen, men så svårt är det väl inte att lägga upp en text på webben som jag har skrivit. Vem som helst kan väl göra det ni gör, det är väl bara dra och släpp, eller? En 3-veckors kampanj är väl inte så svårt att fixa, det är väl bara att ta fram några bilder och rubriker. Ja, det är ju inte direkt rocket science ni håller på med. Du kan väl hålla koll på kommentarer på sociala medier i helgen, för du är väl ändå ganska mycket på Instagram. Och vill du ha någon hjälp med någonting, vad som helst, skriva texter eller lägga upp på Facebook eller webben eller nya pressbilder eller någon trycksak eller så, ja, då är det bara att höra av dig till Jenny här, hon hjälper dig. Får inte ni väldigt mycket betalt för väldigt lite jobb? Alltså jag gillar inte kommunikation, jag är med sig där för att visa upp sanningen. Det är väl mycket sminka grisen i ditt jobb. Du kan väl pynta lite inför eventet så det ser fint ut. Du, skulle du kunna ta bort alla rynkor på min personalbild? Jag skulle vilja ha den på min datingprofil och det går väl snabbt för dig. Och jag hade velat ha ditt jobb. Det verkar så härligt att bara sitta på Facebook och lägga upp bilder hela dagarna.